as a kite by then. I miss the earth so much, I miss my wife. Den 15 augusti öppnades Panama. Det var Gasoline med Vad gör vi nu, lille du. Gunnar Brink, det var just ett hjörnespark I matchen. Ja, han är inte riktigt klar än, men där är den där. För där och tar bollen målvakten I Chile som alldeles före hörnan, det som gav hörnan, gjorde en fantastisk räddning när Mark Breviano fick ett dubbelläge. Först så var det Keyes som drog undan huvudet när han gick upp för att nicka och bollen som sköt direkt och målvakten på mållinjen gjorde en fantastiskt fin räddning och Bresciano fick